Hey, Samarita. Vad säger jag? Vad är det här? Storm. Det är storm. Dödens storm. Oh. Kolla. Jag menar... Vi är just klar i skolan. Jag har haft smaktest och nice och skit och jätteskoj. Och... Det var skoj. Men alltså... Ah! Glasögon har fått snö så jag är blind. Kameran är dyngsur. Och jag har gått lika snabbt som att skriva. Vänta! Hanna hinner springa på något här. Snacka om för jävligt väder. Nu är julen slut och vi har sånt här. Vädret is hell. It's pure evil. Jag tar det så här. Ja. Jag blåser ju fan iväg. Åh helvete. Gör inte det. Sitt inne och ta en kopp te eller choklad. Det är vad du måste göra. Inte gå ut i det här vädret. Svinfarligt. Det är så att du måste ut till affären. Ja, så ska du till affären.